Inom det området som jag sysslar med maskininlärning, data mining, det gränsar till AI. Det vill säga att enkelt uttryckt få datorer att uppvisa intelligent beteende. Det är väldigt spännande. Jag heter Mattias Olsson och jag är professor i informationsteknologi med inriktning maskininlärning och data mining. Informationsteknologi är väldigt brett, så jag måste nog gå in och berätta lite mer om min speciella inriktning som handlar om maskininlärning. Som handlar om att lära sig av data, man ska ju säga så väldigt enkelt. Lära sig av data istället för att låta datoralgoritmer ha regler. Så egentligen skulle om man ska ge exempel på det här så handlar det lite grann om att efterlikna vad vi människor är ganska duktiga på, till exempel tolka bilder, känna igen tal, översätta ett språk till ett annat språk. Sådana saker är vi väldigt duktiga på. Och maskininlärning handlar om att försöka få datoralgoritmer att göra ungefär samma sak. Fast inte att tala om hur man ska göra, utan att ge en massa exempel på hur det kan se ut. Ganska tidigt så började jag tycka att de här sakerna var väldigt intressanta. Specifikt just att den här kopplingen till, så de här algoritmerna som vi håller på med, neuronet, har en viss koppling till hur vår hjärna fungerar. Man har hämtat inspiration till de här algoritmerna därifrån. Bara inspiration, ingenting mer. Men just den kopplingen tycker jag personligen väldigt intressant. Kan vi lära oss av hur vi tänker och försöka få det in i algoritmer. Det är spännande. Vi har jobbat mycket med medicinska och till viss del biologiska datasätt. Och det handlar mycket om att hjälpa till vid medicinska beslut. Ganska praktiska kliniska frågeställningar. Kan jag hjälpa en läkare att tolka en bild? Kan jag ge ett diagnosförslag efter en undersökning? Kan man tala om att en uppsättning riskpatienter, några av de patienterna kanske kommer att utveckla cancer inom några år. Kan man göra den typen ta fram den typen av hjälpmedel för läkare, så är det förstås viktigt. Och det har vi sysslat väldigt mycket med, eller jag har sysslat mycket med det. Plocka fram nya forskningsområden som kanske inte har funnits innan. Lyfta fram AI-forskning och etik till exempel. Det finns, men det kanske behöver lyftas ännu mer, så man vrider och vänder på alla aspekter av en sån utveckling. Det tror jag är väldigt viktigt naturligtvis. Att stoppa den, det tror jag inte går. Drömmen är ju att de här algoritmerna och att AI kommer ett längre steg, tar ytterligare ett steg. Jag sysslar inte direkt med AI-forskning, men jag sysslar med en väldigt viktig bit inom AI-forskning som jag anser maskininlärning är. Att kunna ta ytterligare ett steg mot AI. Man pratar mycket om till exempel självkörande bilar. Där maskininlärning spelar en väldigt stor roll för att få bilen att bete sig på ett bra sätt när den ska köra själv. Där tror jag det kommer att hända väldigt mycket inom 10-20 år. Jag är ganska övertygad om att mina barnbarn, nu har jag inga än, men att om jag skulle få så kommer de inte att ta ett körkort. Jag tror inte det.